Men det är fan blängt. Varför ska man läsa boken? Ja, men jag tror det dyker upp mycket då om man läser boken som man överhuvudtaget inte har tänkt på. Jag har till exempel ett väldigt bra förslag hur man skulle få bort alla bilar här från stan. På en hel, utan att behöva ändra någon lag eller någonting. Det ska jag inte redogöra för då blir jag kanske attackerad. Men ändå. Jag kan nog hoppas och tro att man kanske ser och hittar makten när man inte trodde att den fanns. Mm. Och det är lite, ger sig ut på en liten, det blir nog en liten resa i sitt livslandskap lite grann. Och se. Men egentligen är det ju väldigt mycket en dialog med läsaren som jag för. Alltså det är ju absolut inga svar eller några lösningar eller så, utan det är mer massa frågeställningar egentligen som man kan då, man backar bandet lite grann inför olika grejer man gör eller man tänker eller inför något köp. Eller varför blir jag så här osäker plötsligt i ett sammanhang, arbetsplats eller på en middag kanske man känner sig plötsligt att man inte vågar säga någonting rakt ut. Varför gör man inte det? Konstnären Carl-Johan De Geer och journalisten Ulrika Nandra träffades i ett litet kök på Sveriges Television under inspelningen av tv-programmet På spåret. Då inleddes ett långt samtal om makt. Makt i det lilla såväl som i det stora. Hur skapar man ett hållbart samhälle och vad krävs för att det ska bli verklighet? Plötsligt visade sig en väv av makt som formar ont och gott, normalt och annorlunda. Samtalet fortsatte och blev till en bok. Nu presenteras boken på ett litet café på Söder i Stockholm. Många gånger tankefel att man lägger makten utanför sig själv och ansvaret utanför sig själv. Så det är ganska långt och olika resonemang kring det. Att makten utgår mycket från hur jag uppfattar det jag behöver göra eller vad är det jag måste förändra. Makt finns inte utan att mottagare helt enkelt. Hur människor väljer att reagera och svara. Får man beslut, känslor, lösningar, metoder är liksom själva makten för mig då. Fast jag visar det. Ja, men också det här med, inte minst det återkommer ju båda till med det privata ansvaret, inte minst när det gäller miljökonsumtion och sånt här. Och där är ju en väldigt samklang. Det kanske fanns där den här kemiminuten att man har vetat om det. Det har bara flött på. Det var ju Ulrika som skrev frågorna som jag inte kunde svara på i På spåret. Hon ringde och intervjuade mig och frågade mig om mina kunskapsområden för att kunna se till att de absolut inte kom med. Hade jag vetat det hade jag ju kunnat lura henne. Jag är mer populistisk. Jag utgår från kända filmer som Ung Rebell och Hajen och Trassel på lyskulan med Jerry Lewis. Medan du mer utgår från Foucault och andra lite mer, vad ska man säga, ja, en annan typ av utgångspunkter. Det tycker jag är väldigt skojigt att man får skriva böcker fast man inte ens har tagit studenten. Ja. Sen tycker jag det var väldigt roligt att möta Carl-Johan som är en sån erfaren litterär person med så otroligt olika lång bakgrund och så många spännande erfarenheter. Att kunna mötas trots åldersskillnad, trots helt olika bakgrunder och det är väldigt okonventionella. Och friheten du har visat tycker jag är att bara vara alla sina åldrar samtidigt. Alltså. Ibland ett barn, ibland en tonåring. Men, ja, väldigt, väldigt roligt och väldigt förmånligt måste jag säga. Ja. Skål för att det finns ett litet bokförlag i Gamla stan som ser ut som ett helt vanligt hem. Vilket gör mig väldigt rörd. Skål! Hoppas jag kom kanten nu. Jag tror det. Eller hur? Kom kanten bäst. Ja, precis. Ja, ingen.
Jag tänkte att jag skulle hinna med alldeles.